På himmelen vandrar solstjärnor och måne och kastar sitt fagraste ljus över Skåne. Ja, så sjöng den på sin tid omåttligt populära sångaren och skådespelaren Edvard Persson. I den kända texten får man sedan stifta bekantskap med ett antal skånska slott och herresäten. Och nu ska även ni, kära tittare, få följa med på slottstur med just Edvard Persson som guide. På himmelen vandrar solstjärnor och måne och kastar sitt fagraste ljus över Skåne. På höga, på låga, på stort och på smått, på statarens koja och ädlingens slott. Att det finns många slott i Skåne råder det ingen tvekan om. Edvard Perssons slottsvandring i sången Skånska slott och herresäten börjar i Glimmingehus. Se månstrålen in genom blyrutan faller och tecknar på golvet i järnsmiddagaller. Skön jungfrun hon drömmer i majnatten ljus att friaren kommer till Glimmingehus. Glimmingehus i sydöstra Skåne är Nordens bäst bevarade medeltida borg. Den uppfördes av den danska riddaren Jens Holgersson Ulfstand som var riksråd, riksamiral samt länsherre på Gotland. Stenplattan över dörren berättar att borgen började byggas år 1499. 1505 stod den klar. Borgen har imponerande mått. Den är 30 meter lång, 12 meter bred och nästan 26 meter hög. Glimmingehus välbalanserade proportioner och systematiska rumsindelningar visar att bygget genomfördes i ett sammanhang utifrån en väl genomtänkt plan. I knappt 50 år, fram till 1500-talets mitt, var borgen en praktboning åt den danska högadeln. Men har därefter använts till annat än bostäder. Till exempel fungerar den som ett sädesmagasin under 1700-talet. Under de senaste 150 åren har Glimmingehus varit ett favoritobjekt för medeltidsforskare. Glimmingehus har i litteratur och forskning blivit en symbol för den nordiska riddarborgen. Genom århundraden har borgen kommit att bli en symbol för Skånes danska historia. I Selma Lagerlöfs berättelse om Nils Holgersson hamnar Nils i Glimmingehus källare där han kämpar mot råttor. Bilden av Glimmingehus finns med på de svenska 20-kronorssedlarna och borgen är idag ett stort nationellt turistmål. Bokskogen Malmöbon glor till raden av strålande fönster på tor. Att smaka på kaka som bakats på spett, dig bär hennes nådfria rinnan kujett. Torups slott ligger cirka 15 kilometer öster Malmö i Svedala kommun. Slottet är mycket välbevarat och har en historia som sträcker sig ända till 1300-talet. Torups rekreationsområde är ett stort bokskogsområde med motionsspår, promenadstigar och ridvägar. Bokskogen i Torup har i över 200 år varit ett av Malmöbornas käraste utflyktsmål. Den äldsta kända ägaren till slottet är Jeppe Henriksen Ulfstand som levde i mitten av 1400-talet. Genom gifte kom Torups slott så småningom till släkten Grubbe. Sivert Grubbe gjorde en omsorgsfull upprustning av slottet. 1632 stod det klart
och Torups slott har därefter i stort sett behållit sitt utseende. Under slutet av 1800-talet gästade slottet av kungar, adelsmän och framstående personer inom konst, litteratur och vetenskap. Torups slott blev ett kulturcentrum i Skåne i början av 1900-talet. Och Selma Lagerlöf var bland de storheter som gästade slottet. 1970 såldes Torups slott till Malmö kommun av släkten Leitner, som dock behåller dispositionsrätten till slottet fram till år 2035. Bak gråvita stammar, man ser toppelager med broar och dammar. Långt bort från systemet och spriten och stan, där lurar belåten fiskalen Askan. Ett par kilometer från Genap finner vi Tupoladogård. Gudset förvärvades under 1700-talet av grevinnan Kristina Piper och skulle under följande århundrade komma att byta ägare vid flera tillfällen. En av ägarna till Tupoladogård var Nils Askan. Det berättas att Askan, som var en av Malmös mer välbärgade män, skulle fira födelsedag 1928. Eftersom detta var på motbokens tid lät han meddela Systembolaget i Malmö att han behövde en jättelik extra tilldelning av sprit. Men Systembolaget i Malmö sade nej. Detta upprörde Askan så våldsamt att han köpte sig gudset Tupoladogård i Genap socken, där han genast beviljades drycker i önskad kvantitet. Slottet har renoverats flera gånger, senast 1920. Men mycket av 1700-talsstilen är bevarad. Tupoladogård bebos sedan 1944 av familjen Versell och är inte öppen för allmänheten. Med port genom huset och gamla kanaler lyskar vår sjö ännu till jaktens signaler. Själv kungen i nåder far dit från sitt slott och skjuter fasaner med grevarna tott. Cirka 12 kilometer sydöst om Malmö på vägen mot Svedala hittar vi Skabersjö slott med anor från 1200-talet. År 1523 uppsade sig den skånska adeln tro och lydnad gentemot kung Kristian den andra. Malmö stads borgare höll däremot fast vid sin kung. Skabersjö slott blev huvudkvarter för den adelsherr som belägrade staden. Borgarna i Malmö anföll slottet och överraskade dadliga herrarna som vistades där. Dessa flydde i all hast och slottet brändes ner. Slottet återuppbyggdes av Holger Ulfstand och såldes till Tage Ottosson Tott i början av 1600-talet. Slottet har sedan dess med ett kort avbrott tillhört släkten Tott. Kring den nuvarande slottsbyggnaden ligger magasin och stallbyggnader från 16-, 17- och 1800-talen. Samt storslagna trädgårdsanläggningar komponerade på 1760-talet av Adolf Barnekow, svåger till Tage Tott. Det nuvarande slottet är i huvudsak från 1700-talet. Idag driver Skabersjö Guds AB ett modernt jordbruk med produktion av spannmål, potatis, raps, ärtor och sockerbetor. Slottet ägs fortfarande av släkten Tott. Hälsar han på baron Trolle och jagar och spelar sin sang och sin nolle. Allt medan baronens gemål plockar gräs åt och rast på rashöna på Trollenäs. Trollenäs slott är beläget 5 kilometer nordväst om Eslöv.
Platsen har anor från 1300-talet, men det nuvarande slottet byggdes 1559 av Tage Ottosson Tott och tillhörde hans ett fram till 1682. Slottet har tillhört endast två släkter, släkterna Tott och Trolle. Bland dekorationerna på ytterväggarna finns en i teglet infälld bild av ett halshugget troll, som är trollätens vapen. Enligt en gammal sägen ska ättens småländska anfader Herved Ulve en gång på väg till kyrkan ha mött ett troll. Det hamnade i strid och efter en tids kämpande högg Ulve huvudet av trollet med sitt svärd. Han antog därefter namnet Trolle och detta släktvapen. Intill slottet ligger Näs gamla kyrka, som byggdes på 1100-talet. Kyrkan var församlingskyrka fram till 1860, då Trollenäs nya kyrka uppfördes. Idag är egendomen överförd till Trollenäs Guds AB och ägs fortfarande av familjen Trolle. Storkarna tror också varje vi herre, fast storken i Skåne för vart år blir färre. När parken vid Borgeby doftar jul, då stämmer en snordling sin träskofjol. Borgeby slott ligger i Lumma kommun utanför Malmö. Den här stammar från mitten av 1000-talet. Under medeltiden fram till 1536 var Borgeby slott ärkebiskopsborg. Slottet har byggnader från olika tidsperioder. Huvudbyggnaden i tegel lär ha uppförts runt mitten av 1500-talet. Porthuset har 1500-tals karaktär men innehåller delar från 1400-talet. Det så kallade Börjes torn var före 1860 sammanbyggt med den nu rivna östlängan. Den kan ha använts som bevakningstorn för trafiken på Lödde å. Borgeby slotts strategiska läge gjorde att den var viktig för både svenska och danska under stridigheterna om Skånes nationstillhörighet. Anläggningen har tillhört olika adelssläkter och i slutet av 1800-talet övertogs Borgeby slott av Hanna Larsdotter. Hon var gift med konstnären och författaren Ernst Nordlind. Och tillsammans gjorde det Borgeby slott till ett internationellt kulturcentrum. Ernst Nordlind var något av en allkonstnär. Men mest känd blev han nog genom sina mycket populära radioföredrag. I samband med dessa började framförallt hans storktavlor att sälja bra. Och denna fågel blev något av ett signum för honom. Numera ägs slottet av Hanna och Ernst Nordlinds stiftelse. Och det finns ett museum över deras tid tillsammans i slottets porttorn. Utställningen innehåller bland annat Ernst Nordlinds ateljé och galleri. I lugnet och vilan från dammet och möget, från Stockholm till Skåne far hans kunglig höghet. Han längtar till Lunden där sipporna gro och drömmer om sundet och Sofiero. Sofiero slott ligger strax norr om Helsingborg i Skåne. Här lät prins Oscar, sedermera kung Oscar den andra, bygga ett sommarslott åt sin hustru Sofia år 1864. Sofia var klen och man trodde att hennes hälsa skulle må väl av det goda klimatet. Dessutom var prins Oscar sjöofficer och tyckte säkert om att betrakta den livliga fartygstrafiken genom Öresund. 1905 fick kronprins Gustav Adolf och hans hustru Margareta Sofiero slott i bröllopsgåva.
Kronprinsessan Margareta med sina trädgårdskunskaper lade grunden till dagens vackra slottspark med dess blommor, dammar, planteringar och odlingar. Hennes insatser blev av stor betydelse för den svenska trädgårdsutvecklingen och hon fick redan under sin livstid smeknamnet Blomsterprinsessan. 1920, vid allt för ung ålder, dog kronprinsessan Margareta. Trädgården fortsatte att utvecklas under Gustav Adolfs ledning och är idag en av Sveriges mest sevärda trädgårdsanläggningar. Förutom trädgårdarna runt slottet kan man som besökare få ta del av det kungliga livet inomhus. I de olika rummen kan man se interiörer från över ett sekel. Varje sommar anordnas dessutom konstutställningar som på något sätt anknyter till slottet och parken. Vid sin död testamenterade kung Gustav den sjätte Adolf slottet och den vackra parken till Helsingborgs stad, med villkor att dessa bevarades och hölls öppna för allmänheten. För skötseln av Sofieros anläggningar ansvarar nu stadsträdgårdsmästaren i Helsingborg. Dessa slott och herresäten har nästan blivit en symbol för den skånska slätten. Att Skåne är vackert är knappast någon överdrift, något som Edvard Persson tog fasta på i sin populära visa.